I Säveåns vackra dalgång i Lerums kommun ligger Hillefors grynkvarn från 1890-talet. Kvarnen drivs med vattenkraft som tas ut med hjälp av en turbin. Via kuggväxel och remdrift överförs kraften till maskinerna. Den är en av vårt lands få kvarvarande industrier med tillverkningsmetoder från sekelskiftet. Bengt Hillefors, grynare av tredje generationen. Du har nu som ägare till kvarnen kört den sista produktionen av havregryn. Varför har det blivit så? Ja, det är klart att ska man peka på något så är det väl först och främst den vattenreglering som har blivit ett mycket stor arbetsbörda. Här får regleras vatten dygnet runt i stort sett. Det vill säga de kraftverk som ligger uppströms, de är dygnsreglerade så att vattenföringen i Säveån helt enkelt går upp och ner som en jojo här. Och för att då kunna driva kvarnen så måste jag ha en jämn vattenföring hela tiden. Jag får alltså manuellt reglera de dammluckor som finns och se till hela tiden så att jag har ett jämnt tillflöde hit till kvarnen. Den andra saken som jag vill påpeka, det är att den ångpanna som vi måste ha för att kunna tillverka havregryn, den är i så dålig kondition att den måste bytas ut. Vi kan och vi har idag eldat, kanske för sista gången. Det är stora läckage och det rinner alltså in vatten i eldstaden när vi eldar och vi har svårt för att hålla ångan. Vi måste ha ett ångtryck här som är ungefär 3 kilo för att kunna blåsa på havrekärnorna så att de då får den ånga som de måste ha för att inte härskna. Sen har väl givetvis tiden runnit ifrån Hillefors. Vi har ju inte utvecklats här utan vi driver ju på det sättet som far och farfar har gjort.